Hej, jag heter Carl Sidenvall och jag är initiativtagare till TakeSpace.se, Nordens första sajt för crowdfunded publicity. En dag på tunnelbanan reflekterade jag över hur mycket reklam vi översköljs med i det offentliga rummet. Hela tiden någon som vill sälja mig något. Var var alla bra budskap som folk bär med sig? Varför var det bara företag och stora organisationer som fick ta all plats? Det finns en del problem när man ska ge alla möjlighet att få ut sitt budskap på en begränsad yta. Om vi hade stora anslagstavlor för vem som helst att marknadsföra sitt budskap på, så skulle det kanske se ut så här. Det är inte mycket till förbättring av det offentliga rummet. Så vilka alternativ finns då? Demonstrationer har begränsad räckvidd och kräver att du är närvarande fysiskt för att göra dig hörd. En insändare, ja, då är du ensam avsändare. Och så måste du också väljas ut av redaktören för att tryckas. Kanske därför skapas dagens opinionsgrupper på sociala medier, där man snabbt hittar andra som känner samma sak utan att behöva starta en intresseförening med organisation och ledning. Men Facebookgrupper och Twitter-hashtags påverkar bara medierapporteringen om de blir väldigt stora. För du måste bli upptäckt av någon som vill skriva om ditt budskap om du ska få publicitet. Och än en gång ska en expert avgöra om ditt budskap är relevant eller inte. Och då blir publicitet något som inte är tillgängligt för de som inte media bedömer som relevanta. Vi tycker det är orättvist, odemokratiskt och godtyckligt. Men att vi behöver något sätt att filtrera visade ju den här första bilden. Det är här styrkan i crowdfunding verkligen kommer till sin rätt. Den som har ett budskap som kan vara kulturellt, politiskt, informativt eller personligt, ta hjälp av sin crowd, en grupp som tror på och som vill bidra till kampanjen. Det är den enda grundförutsättningen. Gruppens stöd ger budskapet den legitimitet som behövs för att publiceringen ska vara relevant och budskapet av tillräckligt hög kvalitet. Och vi har då bytt ut expertfiltret mot allmänheten. Mer demokratiskt än så kan det inte bli. Om en grupp tycker att ett budskap är så viktigt att de betalar för att andra ska se det här, så har budskapet något viktigt att säga oss mottagare, oavsett vad vi tycker om budskapet. Att skapa en kampanj är lätt. 1. Fundera ut 3 delmål, ett jättestort, ett litet och ett mittemellan för din kampanj. Och kontakta oss för feedback på din idé så får du gratis rådgivning. 2. Publicera kampanjinsamlingen på vår sajt. 3. Hitta din crowd, samla stöd för din insamling och driv den i mål. Om insamlingen når målet så ser vi till att kampanjen blir publicerad. Pengarna som blir över används för digital reklam som stöd till huvudkampanjen. På så sätt får du maximal publicitet. Vilka typer av budskap som får publicitet, det bestämmer ju ni. Vi vill bara göra det möjligt för er att få synas och höras. Att ta plats. Välkommen till TakeSpace.se.